framför kassen. In Malla fortsatt med kontroll på pucken. Hasa. Och han gör mål därifrån! Bengtsson emot sig. Nu tömmer Näs för in Malla. Och den där gången kan de skjuta iväg raketerna. För nu är pucken i nära. En dålig position. Oj, vad snyggt! Sidan. Med Engström, men den där rakonen, ja, så där svarar man upp efter att ha blivit överkörd i den första perioden. Adam Engström på egen hand reducerar. Det gör de bra när Torell är den som brinner igenom. Torell! Bra försvarsspel av Frölunda här. Då kan Max Friberg gå på attack. Friberg samtidigt som Frölunda får farligt. Sar finns spelbar igen i backpositionen. Kaplay har ju det där strålande, den där pucken hittar i nät och Filip Hasa håller inne med avslutet för Tömmernäs istället. Och så skjuter han i nästa läge och det gör han ju så rätt i. För den där styrs emot. Erik Borg. Oj. Ja, dribblingen från Borg.